Just nu genomförs ny- och ombyggnationer av operation och röntgen vid Karolinska universitetssjukhuset i Huddinge. Det är en av de största satsningarna någonsin på länets hälso- och sjukvård. En ny byggnad för operation, intervention och röntgen uppförs på södra sidan av sjukhuset. Här bakom mig står den nya behandlingsbyggnaden. Just nu jobbar cirka 350 personer för fullt för att få byggnaden klart. Häng med så går vi inomhus och tar en titt. Så nu har vi sterilcentral, röntgen, operation och sen den verksamhet som kommer att växa. Det vill säga där man gör både operationer och röntgar samtidigt i samma hus, i samma lokaler. Och väldigt många av de här patienterna behöver någon form av lugnande medicinering, bedövning eller narkos. Och då har vi uppvakningsenheterna direkt utanför Chopin då, i de gamla huskropparna där vi bygger om till nya moderna uppvakningslokaler. Det finns ytterligare en väldigt tydlig arbetsmiljöaspekt i det nya huset. Och det är att samtliga operationssalar har dagsljus. De flesta har direkt dagsljus och några har indirekt dagsljus. Alla operationssalar i den gamla operationsavdelningen på Huddinge som byggdes enligt de principer som då var, ingen av dem har dagsljus. Så där kan man stå i 8 timmar utan att överhuvudtaget se vad det är för väder ute. Nu håller vi på med de invändiga installationsarbeten och i början av nästa år så kommer vi installera de tunga utrustningarna.